Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag är tillbaka från julledigheten och jag tänker att jag gör min gamla vanliga egna påhittade booktag. För jag ska tänka att jag skulle sammanfatta vinterns bästa, sämsta böcker och allt däremellan. Det är ett par frågor. Det är böcker jag läste under december och under januari. Så jag tänker att vi kör en gång på en gång. Och jag kommer skriva ner frågorna nere i beskrivningen också, så ni får gärna svara på dem också. Första frågan är vinterns bästa. Det är helt klart jätteenkelt för mig, för att i december, typ så här, mitten av december och precis innan årsskiftet, så läste jag The Grandmaster of Demonic Cultivation. Som också var en världslitteratur för december av Mo Chang-Tong-Chu. Här har vi. Jag fick hela serien, det är 5 böcker. Ska vi se, 1:an, 2:an, 3:an, och ska vi se, 4:an och så 5:an. Jag fick hela dem och jag slukade dem inom loppet av 2 veckor, om ens det. Så att jag läste ut hela den här, vad är 1:an? Här har vi. Jag läste ut hela den här serien i december och det var den bästa. Det här är en fantasy, kinesisk fantasy, som utspelar sig in i ancient China. Wei Wuxian och Lang Weixi är cultivators, jag vet faktiskt inte vad det är på svenska. Men den här Wei Wuxian, han leker lite med svart magi. Och det är också en kärleksrelation. I Kina kallas det här för Denmai. Det är alltså HBTQ, 2 män som blir kära, och det finns lite sexscener, inte så många tack och gud, men för de är väldigt explicita, de här scenerna. Men jag älskar den här serien, jag slukade den, och det finns en live action, det finns anime, jag älskar tv-serien, så att jag blev väldigt nöjd med att äntligen få läsa böckerna. För i tv-serien, så på grund av censuren i Kina, så har de ju tagit bort kärleksbiten. Men regissören och skådespelarna och alla som ligger bakom tv-serien har så skickligt, på ett så skickligt sätt ändå kunnat lägga in det. Man ser det, de som vet. Och även när jag inte visste så det är kemin liksom mellan skådespelarna, den är fantastisk. Så det är definitivt vinterns bästa. Vinterns sämsta. Okej, en bok som jag var sugen på någonting lite lättsamt, mystery thriller såklart, och då tog jag upp Det sista han sa av, vad heter hon då? Lara Dave. Det sista han sa till mig heter den. Och tänkte att det här var, ja men lite, jag behöver det nu i så här vintertid. Och vad handlar det om? Det handlar om en tjej, en kvinna som är tillsammans med gift med en man som har en dotter. Det är inte hennes dotter, så hon är styvmamma till den här dottern, eller så, fostermamma kanske, nej kanske inte är så. I alla fall, då kommer hon med ett brev, hon får liksom en lapp och så står det skydda henne. Och det är allt som, och sen så händer det massa saker. Alltså jag vet inte, jag är jättedålig på att förklara det här, men det ska vara mystery thriller. Vad är det som händer? Mannen försvinner, hon får en lapp, skydda henne, och syftar väl till dottern, och det är bara historien bara, men det var så långsökt. Jag vet inte, det var så segt, det var så otroligt. Nej, jag blev så besviken på det. Det var så dålig alltså. Jag trodde det skulle vara mycket mer driv, och den är ju så hyllad. Jag tycker inte den här var bra alls faktiskt. Jag tror jag gav den en 2 eller någonting, men jag tyckte inte den här var bra. Inte trovärdig, inte för att de måste vara trovärdiga när det är mystery thriller, men ni förstår, det måste ändå vara så här att jag köper vissa saker. Och nej, jag gillar den inte. Vinterns överraskning. Positiv överraskning den här gången. Och det är Morgonstjärnan av Karl Ove Knausgård. Jag har liksom ingen relation till Knausgård. Jag vet att han finns. Jag har hört och läst någon intervju om honom och med honom och sådär. Men inte haft någon relation till honom. Och inte varit så jättesugen på att läsa. Men vi skulle läsa den här boken i bokcirkeln. Och jag gick in nyfiken, jag har hört så bra om hans författarskap, så jag gick in med nyfikenhet och välvilja, om man säger så. Och det blev så bra, alltså det är en sån fantastisk berättelse. Handlar om flera olika karaktärer, historierna går lite in i varandra. En dag så är det en jättestor sol eller stjärna som lyser, och det här påverkar dem på ett eller annat sätt.
Mystisk, extremt filosofisk och existentiell. Lite för lång för sitt eget bästa, måste jag säga. Den var lite för lång, det blev lite långrandigt där. Men otroliga karaktärer, trovärdig berättelse trots det här magiska realism-touchen på det. Jag blev så överraskad och vill definitivt läsa vidare i den här serien, för det här är första boken. Det ska finnas flera i den här serien. Och jag är positiv, jag vill definitivt läsa mer av Knausgård. Otroligt bra författare. Vinterns besvikelse. Jag tror att jag hade alldeles för höga förväntningar och alldeles fel förväntningar på den här boken. Men jag pratar om Rakbladstårar av S.A. Cosby. Här har vi 2 pappor, en afroamerikansk och en vit man, vars söner är gifta med varandra. De mördas och de här papporna vill få reda på vad var det som hände deras pojkar. Papporna har förflutet, de är kriminella, har varit kriminella, båda suttit inne och båda har liksom inte accepterat att deras söner eller sitt barn är homosexuell. Så de har inte haft en bra relation till de här barnen. Och självklart har de inte en bra relation mellan sig också. Men nu går de samman och ska liksom försöka lösa det här. Vad var det som hände våra söner? Det är det som är grejen. Jag trodde att den här skulle vara mycket mer lågmäld, lite mer karaktärsutveckling och sådär. Men det här var så grabbigt, det var så actionfyllt. Den är okej, den är bra så. Men jag blev jättebesviken. Jag trodde verkligen att det skulle vara någonting helt annat. Jag trodde jag skulle få någonting helt annat. Alltså det var synd. För att jag tror ändå att jag inte har gett upp författaren. Men just den här boken som var så hyllad och älskad trodde jag också att det skulle göra också lika. Men nej, det var väldigt grabbig, väldigt action. Och det kändes som att det var en B-rulle ibland. Det var så utdragna också, de här blodiga och actionscenerna var så extremt utdragna. Jag bara, okej, kan vi komma till det här att ni ska försonas med saker? Ja, jag tror att som sagt jag hade fel uppfattning eller fel förväntningar på den här boken. Så det här får bli en besvikelse. Vinterns världslitteratur. Det är en damma av-bok också. Inte haft den så länge. Väldigt snygg bok. The Seven Moons of Mali Almeida. Det här handlar just om Mali. Utspelar sig 90-talet, Sri Lanka. Han mördas och han är homosexuell men inte kommit ut som det. Och så får man följa med honom i efterlivet. Där han har 7 månader på sig att liksom försonas med saker och ting och förstå. Och han har liksom inte, han vill ju veta vem som har dödat honom, för han blir mördad. Och så får man följa med honom i efterlivet. Jag tyckte den här var väldigt bra, väldigt, väldigt bra. Men jag tror också att jag hade fel förväntningar på den här. Jag trodde den skulle vara mycket mer magisk realism och efterlivet känsla. Men det här var mer om Sri Lankas historia, 90-talet där. Jag kan ingenting om det. Jag kan ingenting om det. Och fick reda på ganska mycket. Fick googla ganska mycket. Och det gjorde att läsupplevelsen hakade upp sig. För jag googlade, gick tillbaka och allting stämmer ju. Mycket av de här som han rabblar upp. Både datum, vissa personer han rabblar upp. Alltså det stämmer ju överens med historien. Den verkliga historien. Och det tycker jag blev nyfiken på Sri Lankas historia. Så kan man ju säga. Hur ser det ut idag? Hur har det sett ut? Och vad var det som hände? Så den här boken var väldigt bra. Jag gillade den. Men mycket av det gick över huvudet på mig. Men det här definitivt. Alltså, den är ju en ögonöppnare och värd att läsa. Speciellt när man inte har så koll på Sri Lankas historia. Då är det ännu roligare att få liksom ta del av det på ett sånt här sätt. Vinterns chock. Okej, chock också lite positiv men också lite såhär. Jag blev lite mörkrädd. En damma av-bok. Medan han lever av Elaine Eksvärd. Och årets viktigaste bok säger magasin här. Och jag är beredd att hålla med om det. Det här är hennes egen historia. Elaines egen historia där hon som barn blev utsatt för sexuella övergrepp av sin pappa. Och då berättar hon det. Och det är så utlämnande, det är så blott, alltså hon är så rak på sak, det är inga ursäkter, inga liksom sådär försköningar, utan hon går rak på sak och berättar sin historia. Och sen så på slutet ger hon handfasta tips om liksom hur man ska titta efter förövare och sådär. Jag valde att lyssna på den för det är hon själv som läser in den och jag gillar ju sånt och hon var väldigt bra som inläsare eller uppläsare.
Och jag gillar den här jättemycket, men jag blev så chockad och skärrad över det hon har varit med om. Det var... Och jag älskar också att hon är så... Hon ursäktar inte, jag älskar det. Jag tyckte den här var jättebra, men det var så chock att få höra om det är såklart en chock, det är skärrande, så är det ju. Så var beredd på det, men ändå väldigt väl skriven och jätteviktig bok. Och man ska läsa den, tycker jag. Så tack för att du delar med dig. Vinterns hyllvärmare. Nu har jag ju redan tagit upp 2 stycken. Det är Medan han lever och The Seven Moon av Mali Almeida. Så jag tänker att jag ska ta en annan. Och då tog jag mig igenom den här tegelstenen. Knackarna av Stephen King. Alltså, jag skojar inte. Jag lyssnade på den och jag tror ljudboken är typ 27 timmar. Men jag tog mig igenom den. Kanske inte Stephen Kings bästa, men jag gillar den ändå. Får se. Vi får följa med Bobby Anderson. Hon, alltså vet ni vad, jag lägger den här. Så den är för tung att bära. I alla fall, vi får följa med Bobby Anderson en dag ut och går i skogen och så snubblar hon bokstavligt talat över någonting. Och det visar sig att det är typ någon slags mystisk grej som hon blir besatt av. Man får reda på det senare vad det är för någonting. Men hon börjar gräva. Ju mer hon gräver, desto mer påverkas hon av det här. Hon blir besatt av det. Det är inte bara hon som påverkas av den här grejen i marken. Utan hela staden påverkas av den. Sen kommer hennes bästa kompis och hälsar på. Och han är den enda som inte påverkas av det här. Och sen händer det en massa saker. Jag tyckte att den här var otroligt seg i början. Det jag tycker bäst om med Stephen King är ju hans karaktärer. De är så välutvecklade och trovärdiga. Här nästan typ såhär en tredjedel så är det bara om Bobby Andersons grävande besatthet och hennes bästa kompis som man får följa med. Man får liksom inte följa med staden än. Och det, jag blir såhär, ska jag DNF-a det här? Jag vill veta vad är det som händer, jag tycker det är tråkigt. Men sen så tar det ett steg till liksom när del 2 börjar, om man säger så. Då kommer andra karaktärerna in och man får veta hur staden påverkas av det här. Då blev jag intresserad och tyckte att den var jättebra. Slutet flippat såklart, men ändå spännande. Så det var väldigt, väldigt kul att få liksom läsa den här och damma av den också såklart. Men jag är ju som sagt inte Stephen Kings bästa, tycker jag. Men gillar man Stephen King, och det här är ju verkligen 80-tal Stephen King verkligen. Det här är klassisk Stephen King. Det är så typiskt. Alltså man känner igen sig om man har läst mycket Stephen King. Jag gillar den väldigt mycket i alla fall. Vinterns nya böcker. Jag har ju fått hela den här serien som sagt. Jag ska inte ta upp dem igen, men de är så tunga. Men ja, här är 1:an och 2:an. 1:an och 3:an till och med. Men Grandmaster of Demonic Cultivation har jag ju fått. Fantastiskt bra julklapp. Jag älskade det verkligen det här. Och som sagt, jag kunde inte ens vänta, så det blev liksom, de hann inte ens bli liksom, damma av böcker, utan jag slukade dem på en gång. Sen fick jag julklapp av Victoria från Vagnas bokhylla. Och jag fick den här, The Mermaid av Christina Henry. Och den här boken har jag velat läsa jättemycket. Överhuvudtaget, alla hennes böcker, Christina Henrys böcker har jag velat läsa. För hon gör ju retellings av klassiska sagor. Så här har vi The Mermaid, du måste ha den först. Jag vet att hon har en om Peter Pan. Och så har hon en om Rödluvan, är det väl. Hon har ett par sådana och jag har varit så nyfiken. Och äntligen så har jag den här. Och jag sparar den för att jag vill att den skulle bli en damma av-bok. Så jag kan damma av den i år, tänkte jag faktiskt. Alltså, så snygg är den. Tack så jättemycket. Jag ser verkligen fram emot att läsa den här. Och hoppas på att det faktiskt blir i år. För jag är verkligen sugen på... Alltså, den är så snygg. Sista frågan är vinterns omläsning. Ja. Jag har läst om en bok som jag har läst om en bok som jag har. Och jag har läst den, det här blir 3:e gången jag läser den. Och jag tycker det är så bra. Och jag håller på att läsa om hela serien. Jag pratar om The Raven Boys, The Raven Cycle. Maggie Stiefvater. Det här, jag lyssnar på den för jag älskar inläsaren. Jag tycker den är så himla bra som ljudbok. Men den här boken handlar om Blue. Som det står, if you kiss your true love, he will die. Så Blue har den här förbannelsen, the curse. Och hon bor i en familj där hennes mammor, tror jag det är, eller hennes mamma i alla fall, är en siare. Hon är liksom synsk och det är på riktigt. Men så blir hon kompis med The Raven Boys. 4 stycken killar som går i en prestigefylld skola i staden. Och
hon fattar ju tycke mellan en av dem och bla bla bla, så de blir kompisar, men det händer en massa saker. Jag kan inte förklara det bättre än så. Men den här är så bra. 3 gånger har jag läst den nu. och jag tycker den är lika bra fortfarande liksom. Jag läste den första gången när den var hypad och kom ut 2012, kanske 2010, 12 någonstans där. Och jag har läst hela serien och tycker om dem så mycket. Och nu gör jag en omläsning på hela serien igen för 3:e gången. Och gillar den lika mycket. Jag håller på med bok nummer 2 nu. När jag håller på att spela in den här videon i alla fall. Och Vinters omläsning är jag så nöjd med. Så då, där har vi dem. Jag är alltså tillbaka nu och jag har precis berättat för er vilka böcker som var bäst och sen så allt däremellan under min ledighet. Jag är tillbaka nästa vecka och då börjar min sammanfattning av 2023 och jag kommer börja med lässtatistik. Så nästa vecka är det statistik som gäller. Ha det så bra, hej då!